Malin Berghagen om oron för Lasse Berghagen, jag går sönder annars. Familjen Berghagen befinner sig i en kris i och med att pappa Lasse ligger inne på sjukhus. Nu berättar dottern Malin Berghagen hur hon hanterar sorgen och oron. Lasse Berghagen, 78, har kämpat med sin hälsa under sommaren och har tvingats ställa in flera offentliga åtaganden. För nästan 2 veckor sedan kunde Aftonbladet meddela att Lasse låg nedsövd efter en stor hjärtoperation. Under operationen uppstod komplikationer som ledde till att han behövde sövas ned för att vila organen. Det har gjort att hela den här veckan har varit ganska instabil och jobbig för oss alla. På grund av komplikationer har pappa varit nedsövd sedan i lördags för att kroppen och organen måste få vila. Men klaffen är utbytt och han fick även ytterligare en ny klaff. De fick också bort alla bakterier, vilket känns jätteskönt, sa dottern Malin Berghagen till tidningen. Familjens uppdatering om Lasse Berghagens mående. Sedan dess har situationen varit oviss, men nyligen kunde Malin komma med ett försiktigt glädjande besked, nämligen att pappa Lasse var på bättringsvägen, även om stegen är små. Liten försiktig update från oss i familjen, han gör myrsteg åt rätt riktning, vår långe pappa Lars. Men stegen är små som sagt trots hans stora skor, så tack för att ni alla finns och för er respekt och stöd till pappa och familjen. Eva, Maria och Malin, skrev Malin i ett inlägg på Instagram. Malin Berghagens nya ord om Lasse Berghagen, går sönder annars. Vid sidan av Malins vanliga jobb och åtaganden driver hon en blogg där hon skriver om vardagen. Nu kommer hon med en uppdatering kring hur det är att leva med oro och kris i familjen. I Sverige upplever jag att den gamla jantelagen är rädd för vad alla ska säga om vi går ut och äter och umgås i kris eller sorg. I Medelhavets länder skiter man fullkomligt i vad folk säger när det är kris. Då ska vi hjälpa och hålla om varandra. Musik, samtal och kärlek och god mat ska bära oss. Och det gjorde det verkligen då på Mallorca. Och även nu, skriver hon och fortsätter. Häromdagen sa jag till Martin, nej nu måste vi gå ut och äta så jag får sluta vara orolig. Jag går sönder annars. Och vi åt en god middag på Bergshotellet i Järvsö, en anhörig kom och pratade om hennes bil luffar äventyr till Frankrike och en bekant gav en värmande blick och en klapp på axeln. På ICA i Järvsö gick Johan i skärken rakt emot mig när han såg mig och gav mig en kram. När han märkte att jag inte var så pratglad men oerhört tallan för kramen gick han tillbaka och jobbade. Så fint. Vi ska inte gömma oss vid kris. Vi låter oss bli hållen och tillåter oss att tänka på något annat en stund. Annars blir vi dränerade av oro och kan inte finnas där för dem som behöver oss.